Yeah, let's do cool stuff. What's what are we shooting on? I don't know. Pre-fire! Tactical! Oh my god! I am very sorry. I have killed our carry. Fuck. I just accidentally TK'd our plant. He's spectating us now and it feels bad. Need to find the hostage. Oh, that felt good. Can you see anything? Killed the nitro cell. Come on. Ah! What? Basement, maybe? Yeah, that would be shot. Yeah. 10 seconds before insertion. Vi kan dråna. Men vi kan inte ha några... Nej, de har det. One guy in kitchen. Drone activated. Fuck it. Han var där. Precis där. Där. Avenge me! Oh my god, han var bakom också. Super duper rip. Oh my lord. Okej. Nu undviker vi att döda carry. Kör. Ja, let's not kill the carry. Jaeger's on point. Ah, sessa gott. Det vill bara en amerikan. It's way behind. Ja, vi kan inte vara här ändå. Så frågan är... Det kändes inte bra. Så bara, ah fan jag sköt någon så. Och bara, så kollar man så att den bara, oh. Close the hostage. Oh. Jag glömde, jag bara, oh nej, en svensk. Oh nej, han vet. Han vet. Kanske vill vi ha det kvar det här, kanske. Kanske vill vi ha det. Fuck off. Nej. Oj, det här var ett väldigt stort spekort. Feels bad, Rome. Only $7. Den där killen verkar vara väldigt snäll. Ja. Han är bara en väldigt ledsen plats typ. Oj, 10 av 10 grenade hole. I am bad at this game. One friendly operator remaining. Oh my god, vad jag laggar. Nej, jag kommer till det. Feels good, jag fick en snubbe. Nice. Man var i workshop. Mm. Jag dödade Wings of Red och Mike igen som var ganska otrevlig. Feels good. Nice. Maintain on aim. Yep. Yeah, that's not worth it. Oh. Oh boy.
Oh boy. Knife on Montaigne feels good. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Oj oj oj, nu är han jobbig. Somehow alive. Oh my fucking god. De pikar från A. Ja, det är nog bättre att hålla den här från A. Ja. Ah, diffusen är här. Ah, yes. Håller du från andra hållet då, så håller jag här. Ja. Fuck! Nej! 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 Ja, de var ju inne där nere. Åh, ja! Akta, akta, hibana är på, hibana är på. No! Fallet. Eller det är bait. Men det spelar ingen roll! För du är så fucking bra och röcker. Och jag har det var den jobbiga. He wants money. Hur mår du, Samuel? Ah, four at the hot. Hade, jag missade ju de första skotten, så jag bara fuck, typ. Men jag hade the luckiest fucking recoil där. De har fucking kitchen. Ja, de har basement. Ja. Oh yeah, I think SS went out for some reason. Yeah. It doesn't want to play up with those filthy Europeans. It doesn't want to touch his 10.0 kill death radio. Yeah. Which, yes, because he has played the game twice. Bastard. And also, Samo is good. I don't get how he's good at the game. Gonna love my 180 ping. That's cool. Need to recover. Basement? Yep. I'm gonna go. Okay, let's see. Oh, are we actually rushing? Okay. I guess we're rushing. Who cares, man? Who cares? I don't care. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Don't stop the rush. Oh! You have been removed for team kill. Oh, nej! No! I fucking hate this game. Oh my god. This is fucking... Why? It was a bad idea, okay? It's not my fault. Pass is located. Nej, det är en vi får. Nej. Why the fuck do I still like the Sunday song of this book? Do they even make music?
Han frågade om jag spelade med dig. Det var jag. Han bad mig, jag bara, he said he's sorry. Han bara, se till att jag ber om förlåtelse. Sad face. Wait, what? Oh, en vän. Oh. Vad fuck, Sofia, det är ju bra. Ja, det är en gold 2. 117. Nej. Elements. They moved south. Coming towards you.